Hur känns det? Det känns fantastiskt bra. När jag räknat no-shows så är vi 440 personer i lokalen. 440? Det är helt enorma siffror, eller hur? Ja, det är fantastiskt. Det här är integrationseventet i Sverige, i Norden. Det är bara det här som gäller. Alla är här. Ja, vad tycker du om integrationsdagarna så långt? Jag tycker det är jättebra och jätteintressant. Det är därför jag är sjätte året jag är här nere då. Sådär. Ja, precis. Det måste vara kanon att vara nere helt enkelt. Trevligt. Så att Volvo IT, Lena Enneving, stämmer? Enneving, ja. Mm. Ja, vad tycker du om integrationsdagarna så här långt? Ja, så här långt är det väldigt bra. Det är väldigt informativa dagar och samtidigt är det väldigt roligt att träffa så många kollegor i våran IT-ankdam. Precis. Mm. Det är lite Göteborgs det här också, att det är 500 man här och att känns det så? Ja, jag var med alldeles i början. Kanske inte första gången, men andra. Då tror jag vi var 37. Så här långt, integrationsdagarna, känns det bra? Fantastiskt. Jag tycker det var otroligt kul att höra Torbjörn berätta om hur integration i ett kontext och inte bara som en produktpresentation. Det här med Mikael Blomberg från Husqvarna som precis har hållit en bejublad presentation. Hur kändes det? Det kändes bra. Det verkar vara väldigt spännande just det här ni har gjort med vad jag uppfattar det som revisionshantering, enklare att komma i mål liksom med era integrationer. Det som är gjort är ju ett deploy-verktyg där vi egentligen istället för att manuellt sitta och hantera alla enskilda deployer i produktionsmiljöerna, eller i alla miljöer, så bygger vi paket och låter egentligen maskiner övervaka det.